önskar att jag skulle få åka till ett jättevarmt land. Nej, teleportera mig till Afrikas heta sand. Med min lilla hamster och min alldeles egna hundvalp. Skulle vi äta glassberg och lyssna till vågornas kvalp. Sen skulle vi få 100 000 pizzor att smaka. Och sen önskar jag att vi ska få åka hem tillbaka.